Vår sommarresa genom Stafsinge socken börjar på den så kallade Stomma Kulle. En högt belägen rullstensås vid kyrkan, varifrån man har en vidsträckt utsikt över den omgivande trakten. Här finns ett flertal bronsåldersgravar och en rest sten. Nu lämnar vi fornminnena bakom oss och beger oss rakt in i nutiden. Den gamla kyrkvägen mot stranden slingrar sig fram mellan små åkerfält, ganska stenbundna upp på höjden. Stenar och nyponblom har en säregen skönhet. Vi följer vägen mot Björnhult, den första av socknens sju herrgårdar vi möter. Den ligger inbäddad i väldiga ekars grönska. De gamla ekarna påminner om den tid stora ekskogar delvis täckte kustslätten, men som skövlats för att lämna båtvirke. Nu skymtar det nyligen uppförda manhuset på Björnhult, sedan den gamla härjats av eld för inte så länge sedan. Den gamla stallängen hör till den äldre bebyggelsen, men har ingen funktion längre som sådan sedan ultramoderna maskiner gjort sitt intåg i jordbruket. Vällingklockan är tyst. Den har inga arbetare att kalla. Mannen på skördetröskan är den enda anställde på gården. Han och skördetröskan gör många mäns arbete. Automation är dagens lösen, även inom jordbruket. Märgelhålorna här och var är minnesmärken över gamla tiders idoghet för bättre skördar. Vägen mot Skogstorps samhälle går förbi Smedjeholmsgårdarna, där fortfarande handarbete på åken bedrivs, som man kan se. Skogstorp är ett framåtgående samhälle. Det första huset vi möter hör till det äldre. Och här möter vi far i huset med den yngste sonen på promenad. David Nilssons hus hör ej heller till de nyaste. Men den vackra trädgården får representera villägarnas flit och intresse att skapa trivsel och skönhet kring sina hem. En blivande gata i den nya bebyggelsen. Samhället växer ut med E6:an. Samtliga tomter blir ej bebyggda på en gång. Och därför kan villaägarna låta sina ögon vila på lantliga idyller alldeles utanför fönstret. Skogstorps skola ligger vackert inbäddad i grönska. Det gamla mejeriet har blivit bageri i mejerisammanslagningens tidevarv. Men det ståtliga vildvinet på södergaveln är det gamla vanliga. En
Ett av de äldre husen i samhället med sin typiska långsträckta rena form. Den gamla kvarnen visar sin siluett. Det unga Skogstorp i den nya bebyggelsen. Med den präktiga renfanan säger vi farväl till samhället. På väg mot stranden ser vi den första sommarstugan. En liten idyll i lä av talldungen. Där fru kyrkoherde Pålsson njuter av sol, blommor och grönska. En av socknens få industrier, skofabriken Ljungsko, med vackra rosor vid entrén. Nu är vi nere nära stranden, närmare bestämt i Arvidstorp. Här vajar rågen hög och präktig. Självbindaren börjar bli smått omodern, men användes förstås fortfarande. Karl Johansson, Frisa Karl kallad, håller sig till det gamla och skördar för hand. Hans hustru kan konsten att knyta band till neken. Fast ska det vara, annars blir arbetet för tungt. En gammal gård som förvandlats till ett trevligt fritidshus. Livräddningsstationen har ingen funktion längre. Endast bryggan vittnar om dess storhetstid. Oh,
Efter att ha följt vägen upp mot Skogstorp ett stycke fortsätter vi nu Glommenvägen ner mot Åkerör. Stranden här nere är berömd. Många kommer långväga ifrån för att se Åkerörs mal. Tusentals rullstenar har här avlastats vid stranden och bildar en imponerande och säregen syn. Där blodnäva med sin vackra färgprakt och gulsporrblomman samt den frodiga strandkålen och snorvindan försöker pryda den magra marken och locka ögonen från det vackra solglittret i vattnet bland stenarna. Solglitter? Nej, nej. Rykande storm, 25 sekundmeter. En strålande vacker bild av havets rofylldhet och dess motsats, den ursinniga kraften. Vattnet piskas till skum som flyger långt upp på land. Nu går vägen förbi Olofsbogårdarna ner till Olofsbo havsbad. Vid Olofsbo havsbad finns nu omkring 500 fritidshus av olika storlek och utseende. Ändå räcker inte detta. Många har sitt hus, tältet eller husvagnen med sig och då är det härligt att finna en skylt som denna. Friluftsliv stärker aptiten och mat måste man ha. Ute i det gröna smakar det ännu bättre. Och även hunden blir hungrig. Så är man trött på Olofsbo och vill se andra trakter och andra människor. Kamparen är den moderna tidens vagabond. Bilmärkena får illustrera hur folk från alla delar av landet några veckor under sommaren söker sig till Olofsbo. Om man rest långt kan det smaka med en bit i gröngräset med backtimjan och fetknopp som bordsblommor. Krocket är det klassiska fritidsspelet som ej kräver större energi. Mm.
Minigolf är en annan trevlig sysselsättning. Men det var väl synd. Försök igen. Nu gick det bättre. Aj då. Kanske man leker byggmästare en sommar. En härlig sysselsättning med målet eget tak över huvudet nästa år. Nu går färden från stranden upp mot E6 förbi gårdarna i Olofsbo och Holmarör. Vi låter blicken stanna en stund vid gamle landstingsmannen C.L. Nilssons gård strax in till E6. Sonen Gunnar ringbältar. Och framme vid manhuset träffar vi på C.L. själv. En betagande syn, inte sant? Från C.L. Nilssons går färden söderut ett stycke på E6. Och nu skymtar snart en annan Olofsbogård, Staffens. En av de gamla, bäst bevarade kringbyggda gårdarna som förr var så vanlig i Halland. Oskar Nilsson, en av de tre bröderna som äger gården, hämtar hem skummjölken. Vi följer honom genom porten in på den kringbyggda gården där mossbelupna halmtak vittnar om den gamla tiden. I lugn och lä trivs vackra daljor. Från Olofsbogårdarna går nu färden över E6 förbi sandkullarna på Espelundaåsen, över Ramsjöbottnen, Fordom Insjö, nu stora odlade områden, över Ramsjökanal och in i Lismosse. Sedan torvupptagningen numera upphört är den en ljuvlig idyll för växter och djur. Bilderna talar för övrigt för sig själva. Färden går nu upp mot gamla Varbergsvägen förbi Lis herrgård.
Härifrån gör vi ett stort hopp ända till norra delen av socknen, till Hässlås nummer 5, där vi hälsar på hos lantbrukarna Birger Pettersson och Gunnar Bengtsson. Lille Nils-Erik är på väg att hämta gässen. Hässleholm med den gamla ladugården av gråsten och manhuset i ett härligt läge bakom höga granars skydd i den praktfulla parken och trädgården. Hässlås kapell byggdes 1927 på initiativ av folkskollärare Gustav Bengtsson i Hässlås. Det har allt sedan tjänstgjort som gudstjänstlokal för Stafsinge, Vinberg och Ljungby församlingar med högmässa varje söndag. Färden går på den smala slingrande vägen genom Hässlås by, förbi den vackra ekbacken ner till den välkända lövängen, Bengtesgårds äng. Här finns gamla vackra ekar och mängder av hassel. Öppna vackra platser i den ymniga grönskan och ett ovanligt rikt fågelliv. Den gamla krokeken har mött mångens nyfikenhet på grund av sitt underliga växtsätt. Vi fortsätter med besök på gårdarna Hamringen, där vi kan beundra gamla tiders snickarglädje på verandan, och Bengtesgård, förbi gårdarna på kullen och ner till Hässlås skola. Där ringer de just till rast och barnen rusar ut till lekar på bollplan, i gungor och på klängräck. Lindhult är den största av herrgårdarna i Stafsinge. Den gamla borgen med sina tjocka gråstensmurar är delvis från 1500-talet och har tillbyggts senast 1860. Gården har sedan 1756 varit i släkten Liljehöks ägo. De gamla almarna i parken och ut efter vägarna kring godset har flera hundra år på nacken. Till gården hör en välkänd plantskola och fruktträdgård. Här en del av den vackra parken. Trädgårdsmästaren pryder staketet utanför sin bostad med klematis och luktärtor. En av de äldsta lantarbetarbostäderna, för benämnda stathus, som i gamla tider rymde många familjer.
Lindhult har egen gårdssmedja. Vi är nu på väg genom vackra skogsdungar till Lindhults utgård Torebo, som emellertid nu brukas självständigt och är berömd och välkänd över hela Halland för sina fina mjölkkor. Men även så här sällsynta djur som hästar finns. Här ser vi Agneta Liljehög tillsammans med sin ridhäst i hagen. Lisbro järnvägsstation hade sin storhetsperiod under den stora torvruschen. Men nu, i bilarnas tid, har den fått mindre och mindre betydelse och kommer snart att försvinna ur bilden. Vi kör genom den berömda allén fram till Ramsjöholms herrgård, där vi kan beundra den vackra trädgården. Vi är nu tillbaks till den stora landsvägen igen och ser gamla Lis mejeri i fonden och godsägaren på Lis på sin skördetröska. Och här kan man beundra den gamla brobyggnadskonsten i bron över Ramsjö kanal. Färden fortsätter upp mot Stafsinge. Skördearbete pågår där det förr låg ett tegelbruk. Tegelbrännarens bostad ligger ännu kvar. Annars är de djupa lergravarna det enda som påminner om den tiden. Så har vi hunnit fram till den sista av de sju herrgårdarna, Stavsjö. Infarten sker mellan de mäktiga ekonomibyggnaderna varifrån en allé leder fram till manhuset med flygelbyggnad. Så är vi ute på landsvägen igen och fortsätter upp mot Stafsinge by och gör ett besök i Stålagårds skola. Där ligger den, vackert inbäddad i grönskan, och vi kan beundra solrosorna i trädgården. Nu befinner vi oss uppe på högen som ligger på en väldig rullstensås som förlämnar grus och sten till många byggnadsföretag. Vilket tyvärr lämnar fula spår i landskapet. Men kärringtanden gör vad den kan för att läka det hela. Här låg för en marknadsplats och härifrån har man god och vid utsikt över slätten. Här på sluttningen emot Vinberg låg in till år 1862 Stafsinge gamla kyrka, som då revs och ersattes med den nya som ligger högst uppe på åsen. Den gamla kyrkogården med omgivande mur och höga träd vårdas väl. Och ett enkelt träkors utmärker kyrkoplatsen.
De stiliga grindarna får utgöra ram för avståndsbilden på Nya kyrkan uppe på höjden. Dit vi beger oss för att återvända till utgångspunkten. Nya kyrkan uppfördes och blev färdig 1862. Utsikten från tornet är hänförande. Så gott som hela Stafsinge socken kan beskådas härifrån. Närmast ligger prästgården i grönskan, ålderdomshemmet, gårdarna i Ambjörns gård. Allra närmast ligger församlingshemmet och de båda kyrkogårdarna. Här vid kyrkan, samlingspunkten för socknen allt sedan 1100-talet, slutar vår resa i Stafsinge som sommarland.